Swedish Gaming är tillbaka med en ny video av den här serien. Och den här serien är så jävla rolig, för det är ju vi, alla YouTubers. Så vi ska dra in i det. Vi ser tabellen här, en poäng för alla lag. Och vi möter idag Bayern München på Allianz Arena. Det här blir väldigt, väldigt, väldigt tufft. Men vi ska försöka vinna den här matchen. Ja, som vi ser, boys, FIFA skadad idag. Vad jag kunde ha gjort innan, det var att göra 5 stycken avbytare också. Jag hade kunnat ta Trust FIFA och några andra liksom. Men så blir det inte. Utan vi ska sätta dit han. Vi ska se. Vi kör på det, för vad fan ska jag göra liksom. Acceleration har han ändå helt okej på. Jag tänker vi oss också typ. Nej, så gör vi inte. Så gör vi. Så får vi en stor spelare jämte en liten där då. Och en liten jämte en större. Det känns bättre. Jag har gjort en ändring nu i den här matchen. Det är att det är 6 minuters matcher vi kör. Så det är underbart. Och jag förväntar mig lite mer av Pineapple Googie i den här videon. Även FIFA Ludde. Fast han gjorde ändå en andra assist. Men jag förväntar mig ändå lite mer av våra killar i laget. Några fler prestationer. Men Googie är svår att spela med, eftersom att han är så lång ändå. 1,81. Inte jättelångt, men han är lång på FIFA då. Så är det. Ja, det är svårt att spela med han. Vi ser här, då har vi Jevanders, Frolle. Han är så jävla lik, alltså. Frolle jävla king. Så, ja, det är underbart. Vi ska bara kolla deras lagställning, kan vi göra. Och ja, den ser ut som normalt kanske. Müller på anfallet. Ingen Lewandowski då. Nej, men det ser bra ut. Vi ska försöka vinna. Vi får inte förlora den här matchen. Verkligen inte. Det får inte hända. Här har vi vår inlånade kille, Smith Brown. Det ser inte så bra ut, men vi kör på det ändå. Jonkal, skicka till Clueless. Kan han skjuta? Ja, det är bra. Hörna. Bra Clueless, mycket bra. Bort med den. Bra Jonkal. Svanis, får upp den till FIFA Ludde. Oj. FIFA Ludde har den. FIFA Ludde, till Gugge. Och Gugge till mål. Yes! Gugge, fan vad bra. Det där var bra alltså. Bang! FIFA Ludde assist. FIFA Ludde är typ vår bästa spelare. Skönaste att spela med, tycker jag. Jävligt tänkt. Vänsterfoten, Gugge. Vad händer? Fan vad bra. Underbart. Boom. Ska vi se hur bra klass Olles utsparkar har. Ja, rätt bra Olle. Rätt fint alltså. Oh shit. Müller. Olle hade ingen chans på den alltså. Och bra Clueless. Det där är så jävla kungligt gjort alltså. Vad fan gör du? Frolle upp till oh my god. Till Ossad. Oh my god, Ossad är så nära. Va? Är inte hörna ens? Oh my god. Nej men herregud. Vad gör du? Ja, vi deffar lite här, Dalen och Sunchas. FIFA får avsluta den första halvleken. Ganska duktigt faktiskt, vi gjorde en bra halvlek liksom. Vi ska kolla till lite stats och så. Vi ska bara se, Malmö 1-1 mot Inter har de. AIK 1-1 mot Galatasaray. AIK stormar mot slutspelet här. Fuck alltså. Robben har skitbra läge här. Och han skjuter den! Fan! Puff! Jag tycker inte om det där. Det där är så hemskt alltså. Robben. Snyggt var det, men vad gör vi? Ja, Olle har ingen chans liksom. Jag kan inte säga att Olle spelar heller. Ja, det är jävligt tråkigt alltså. Ossad gör det där bra. Ossad! Skjut den! Och på returen! Shit, vilket läge. Ja, FIFA Ludde har hamnat på fel sida nu av sängen i morse. Han är helt jävla kass idag. Det enda som är positivt, eller som kan bli positivt, men också negativt, är att de går totaloffensivt tror jag. Så det är skitbra möjligheter nu. Om vi verkligen kan trycka dit det sista målet här. Kom igen nu Ludde. Ja, men fy fan! Ludde för helvete. Vem är bäst på frispa? Ja, men fy fan! Det är så jävla cheese alltså. Kom igen FIFA, väx upp. Vem har bäst frisparkar? 81. 92 Gugge. Ja, det känns som att det här är FIFA Luddes frispark faktiskt. Han har haft en dålig match, men något kan han i alla fall tillverka.
Alltså jag fick hjärtattack typ. Nej, det är för jävla dålig passningskvalitet nu. Ja, vi får oss ett poäng, vilket är skitbra mot det här laget. Nu har vi bara Zenit Sankt Petersburg kvar. Om vi vinner den går vi vidare. Så det är underbart och det ska vi se till att göra. Då har vi switchat FIFA, var lite glad typ ändå. Fan. Vi kollar spela betygen och vi ser att Switchats FIFA och Pineapple Gugge fick bäst betyg idag. FIFA då, det fick ändå ganska bra betyg trots allt. Clueless var inte långt bakom de bästa. Och sämst idag var GG Frolle. Ja, han hade, men han bröt ändå rätt många bollar så här, så det var bra. Så ja, det här var väl allt tror jag. Ja, så här ser tabellen ut. Zenit vann sin match mot Celtic. Så det betyder att om vi vinner nästa match, då är vi vidare. Om vi spelar oavgjort, då kan jag säga att då är det kört. Så vi ska bara kolla hur det går för Malmö. Malmö har ingen chans att gå vidare egentligen. De måste vinna med 6-0. Sen har vi AIK där. AIK är så nära att gå vidare! Ser ni? Tänk så möter vi AIK sen, har varit sjukt, sjukt kul. Men för nästa video, 200 likes har varit sjukt, sjukt uppskattande. Så jag tackar för mig. Ni får ha det underbart. Vänta, veckans bästa spelare är... eller laget. Åh! Switchers FIFA är med! Boja! Och Gugge är med! Ja, underbart! Ha det bra! Hejdå!